varmt välkomna hit idag och fullsatt. Härligt. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är vd för tankesmedjan Futurion. Tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Ungefär för ett år sedan så började vi djupdyka i arbetstidsfrågan. Och vi fick inte minst hjälp av Mats Essemyr som sitter här mitt ibland oss idag. Som skrev en rapport åt oss. Där är du. Hej Mats. Är vi för alltid fast i 8-timmarsdagen, ställde vi oss frågan för ungefär ett år sedan. Och det har vi följt upp med en rad seminarier på temat arbetstid och arbetstidsförkortning. Seminarieserien som vi kallar för Tankar om tid och som är också rubriken idag. Om vi har råd att fortsätta med 40 timmars arbetsvecka. Och det rör sig i arbetstidsfrågan. Och det är inte bara fackförbund som driver frågorna. Det är också partier som börjar höja sina röster om en reformagenda på området. Vi har en EU-kommissionär som har ställt sig bakom 4-dagarsveckan. Och i Tyskland så har vi ju redan sett att man har skrivit in det 4-dagarsveckan i kollektivavtalen där, IG Metall. Vi har flera organisationer och företag som har provat det här runt om i Sverige. Men framförallt så skulle jag säga att det här är en väldigt stor, mycket större fråga internationellt i samhällsdebatten än vad vi har sett i Sverige. Än så länge i alla fall. Och varför gör man det här då? Jo, mycket har ju visat sig att ett sätt att attrahera, att rekrytera arbetskraft. Vi ser ju normförskjutning hos de yngre. Man förväntar sig att kunna ha större inflytande och en annan fördelning av sitt dygn. Vi ser också, alltså det är ingenting nytt ska jag säga, vi har väl alltid växlat ut ökad välstånd i mer tid förstås, men vi ser också som i efterdyningarna av distansarbetet en annan norm som tar vid, just att kunna ha mer inflytande över tiden och platsen. Och AI, hörni, har ju också gjort att den här frågan kommer i ett helt annat ljus. Den ökade produktiviteten och effektiviteten, vad gör vi med tiden som blir över? Så det är mycket som samverkar. Det är en väldigt komplex fråga som vi idag ska djupdyka i och ta del av. Och det gör vi inte minst med hjälp av en mycket initierad panel på området som ger oss nya perspektiv på frågan. Och vi kommer ledas av Roger Mörtvik idag som är dagens moderator och som jag nu vill lämna över till. Välkommen Roger. Tack Ann-Therese. Så himla kul att se att det är så många här idag, att frågan är så intressant och levande. När jag började en gång i tiden för väldigt många år sedan som väldigt ung utredare på TCO, då kom jag från forskarvärlden och hade skrivit om arbetstidsförkortning. Och då hade jag varit med att jobba fram ett beslut i TCOs kongress om att vi skulle driva krav på 30 timmars arbetsvecka. Och då höll jag i ett seminarium och det var folk från förbunden och i panelen sitter dåvarande SIFs förhandlingschef. Så säger han till mig, Roger, det är jättebra det här men det är en sak du inte har förstått. Och jag säger, vadå? Jo, det som är den fackliga politiken, det är inte det som står i kongressbesluten. Det är det som står i kollektivavtalen. Ja, då fick jag veta det. Det handlade om att prioritera. Men återigen, superkul att ni är här. Jag ska börja med att lite kort dra upplägget. Vi har tre superspännande deltagare. Sineva Ribeiro som är ordförande i Vårdförbundet som driver frågan om kortare arbetstid. Vi har Birgitta Olsson, docent i företagsekonomi som sen ska komma upp, som har forskat om det här och varit med under väldigt lång tid och följt olika projekt kring arbetstidsförkortning och effekter. Och vi har Laura Hartman, docent i nationalekonomi, konsult, varit chefsekonom på LO och jobbat med tillitsfrågor och ha en bred erfarenhet av alla de här perspektiven ur ett brett samhällsekonomiskt perspektiv. Och vi tänker oss att de kommer komma upp en och en, hålla ett kortare inflygning och sen med lite frågor och sen blir det panel och frågor från publiken. Men innan det tänkte jag bara ge en liten kort inflygning för att sätta in det här seminariet i ett sammanhang sen. Och det handlar ju väldigt mycket, det här seminariet, om rubriken är, har vi råd att fortsätta med 40 timmars veckan? Och det är ett sätt att vända på perspektiven och också tydliggöra att det finns kostnader både med att jobba för mycket men också kanske att korta tiden för snabbt och för mycket. Det är alltid en prioritering. Men den här frågan om de ekonomiska effekterna är det som väldigt mycket kommer prägla det här. Och det kan handla om allt ifrån
effekterna av bemanning och arbetsmiljö och hälsa till effekterna på företagsekonomi och makroekonomi. Men det är ju massor med olika frågor som debatten egentligen handlar i, som vi sällan pratar om att förstå bredden av. Det handlar om hur kommer kortare arbetstid påverka produktiviteten på en arbetsplats? Är det så att en arbetstidsförkortning gör medarbetarna mer produktiva och effektiva, att utnyttja kapitalet bättre, få bättre motivation, arbetsglädje och så vidare? På vilket sätt kommer arbetstidsförkortning påverka lönekostnaderna? Det är en vanlig fråga som man ställer sig. Men det kan också vara att lönekostnaderna påverkas positivt av minskad sjukfrånvaro och ökad motivation och effektivitet. En fråga som var väldigt aktuell tidigare när frågan var het, det var ju frågan: kommer kortare arbetstid främja sysselsättningen? Då pratar man om att dela på jobben. Är det så att kortare arbetstid innebär att den mängd arbete som finns i ekonomin kommer fördelas på fler arbetstagare? Och vilka är de potentiella effekterna på arbetslöshet, eller hur kommer olika sektorer påverkas olika av en kortare arbetstid? Men en fråga som också har diskuterats är frågan om hur påverkar arbetstidsförkortningar löneutveckling och lönekostnader? Leder färre arbetstimmar till att folk måste hålla tillbaka sin löneutveckling och vi får mindre i plånboken? Eller är det så att det här jämnas ut över tid och kort arbetstid i själva verket leder till ökad efterfrågan på arbetskraft som bidrar till att hålla uppe lönerna? Vi vet faktiskt inte jättemycket om vad de långsiktiga effekterna är på lönerna. Men också på vilket sätt kommer kortare arbetstid att påverka folks konsumtionsvanor? Om vi får mer fritid, kommer vi bete oss annorlunda? Kommer vi vilja konsumera andra saker, mer tjänster, mer som är kopplat till fritid? Kommer det stimulera ekonomin på ett annat sätt och skapa andra typer av jobb i ekonomin? Men det är en fråga som är superaktuell just nu när alla pratar om att i stort sett hela arbetsmarknaden lider av kompetensbrist. Kan kortare arbetstider vara ett sätt att göra jobben mer attraktiva så att folk stannar kvar eller blir mer intresserade av att söka jobb i en viss bransch? Det finns ju företag som har satsat på 4 dagars vecka, inte minst för att jobben ska bli mer attraktiva just där. Men en fråga som också är central är ju frågan om hur påverkar kortare arbetstid sjukfrånvaro, ohälsa, stress och så vidare. Och vilken effekt har det på produktivitet, arbetskostnader, men också på offentliga utgifter? En fråga som är aktuell också: har kortare arbetstid effekter på pensionsåldern? Orkar vi jobba längre? Kommer det leda till att vi får fler arbetade timmar i slutet av vårt arbetsliv? Men det är också frågan: vilken effekt har det på offentliga finanser? Ja, det beror ju på hur arbetstiden förkortas, om det sker i avtal eller som sker som en del av att staten ska kompensera förkortningen. Men det beror naturligtvis också på hur det påverkar offentliga utgifter i form av sjukskrivningar, ohälsorelaterade kostnader och så vidare. Men också utöver de här ekonomiska aspekterna, hur kommer det påverka våra liv och livskvalitet? Välbefinnande, kan det bidra till ett mer hållbart livspussel och en bättre samhällsutveckling? Jag bara lyfter några perspektiv för att visa hur brett det här ämnet är. Och hur många frågor som vi måste svara på som både kan ha positiva vinster och kostnader beroende på hur vi gör och vad vi gör. Och det belyser att vi måste ha ett väldigt brett perspektiv när vi pratar om arbetstidsfrågan. Det handlar inte bara om ifall en enskild arbetsgivare får dyrare kostnader per arbetad timme. Det har så stora implikationer på hela samhället och det handlar ytterst om vilket samhälle vi vill bygga. Och det innebär att för att förstå den här frågan så behöver vi en mycket mer nyanserad förståelse av hur kort arbetstid kan påverka ekonomi, arbetsmarknad och samhället i stort. För alla de här frågorna hänger ihop. Och förhoppningen från vår sida är att det här seminariet kommer bidra till att hjälpa oss att få en ökad förståelse av alla de här frågorna. Och först ut att ge oss en förståelse i en bransch är Vårdförbundets ordförande Sineva Ribeiro, som också, ni driver också frågan om kortare arbetstid, och du har ju väldigt lång erfarenhet i vården och har ju sett vården bedrivas med olika arbetstidssystem och förstår ju också hur situationen ser ut i vården och varför arbetstider enligt ert perspektiv skulle vara viktigt. Varsågod. Tack. Härligt.
Cineva Ribeiro heter jag, är förbundsordförande i vårdförbundet. Men förutom det så är jag specialistsjuksköterska. Jag har jobbat som sjuksköterska i 34 år i januari. Herregud. Så då har man jobbat i alla möjliga arbetstider, ska jag säga. Och jag ska ge lite exempel från det, för det tycker jag är viktigt för att förstå vad som verkligen har hänt i svensk hälso- och sjukvård vad gäller arbetstidsfrågan. Och på svar på frågan, har vi råd att fortsätta jobba 8 timmars vecka, 40 timmars veckor i hälso- och sjukvården? Nej, det har vi inte, skulle jag vilja säga. Vi kommer inte att klara det. Rent ut sagt, det kostar individen för mycket. Vi kommer inte orka. Alla som jobbar i svensk hälso- och sjukvård behöver ha förutsättningar att orka ett helt yrkesliv. Att faktiskt orka få ihop sitt privata liv med arbetslivet. Att få ihop ett livspussel. Jag har kollegor till mig idag som ringer och säger att jag får tacka nej till en tjänst på det här sjukhuset. För jag är ensamstående mamma, har ingen släkt i den här staden och klarar inte av att hämta och lämna mina barn på dagis. Därför får jag inte ihop mitt liv. Så då säger jag nej till en sån tjänst. Det kan vara specialistsjuksköterska som gör det. Det är ganska skrämmande att inte det går att lösa, kan jag tycka. Hållbara heltider är också nyckeln till att faktiskt våga rekrytera. Och det tog ju du upp lite, Roger. Alltså, vi har ju idag många kvinnodominerade yrken i välfärden, där våra i hälso- och sjukvården, de fyra vi representerar, verkligen visar att de betalar med sin hälsa för sin heltid. De går ner i deltid för att orka. Så de betalar både med livslön och pension, men också med att de själva blir sjuka på köpet. Och det där tror jag är ganska viktigt. Det finns någon sån där bild att ja, men sjukvården behöver fler händer. Och jag brukar säga, ja, jag vill inte förringa det, men jag vill säga att det här är en kunskapsintensiv verksamhet som bygger på forskning och beprövad erfarenhet. Så att tro att det bara händer vi behöver i svensk hälso- och sjukvård, då kommer vi inte klara den hälso- och sjukvård som är så specialiserad idag. Att den kräver forskning, kompetens, utveckling på arbetsplatsen, kompetensutveckling. Så att ska vi få en god och säker vård så kräver det de här sakerna och inte bara händer, utan den kräver kunskap och kompetens. Och vi ser med stor oro på vad som händer med vårdförbundets yrkesgrupper som nu i så hög utsträckning jobbar deltid. För 5-6 år sedan när vi gjorde den här undersökningen så var nummer ett till varför man gick ner i deltid, det var för att man fick barn under 8 år. Man hade barn under 8 år, då går man ner i deltid. Idag kommer det på 7:e plats i den undersökning vi har gjort. Nummer ett är för att jag ska kunna få min återhämtning och vila och orka jobba. Så det är en skillnad där. Vad har hänt under de här åren? Jag brukar ta det. När jag började i vården och jag har mitt anställningsavtal, jag är ganska glad att jag har det. Det står det att jag jobbar dag, kväll, helg. Det står ingenting om natt i den, kan jag säga. Det kommer jag vidhålla den dagen jag går tillbaka till verksamheten. Det man gjorde 2008, det var att vi hade en stor grupp hälso- och sjukvårdspersonal i våra grupper som gick i pension, som var nattpersonal. De jobbade bara natt. Jag gjorde det själv i 6 år. Man jobbade natt 64%, fick en 64% lön under de där 6 åren. Den gruppen försvann så där 2008. Så då bestämde man sig att då måste man dela. De som redan jobbar dag, kväll, helg, de ska liksom dela på den här natten också. Så man la in nätterna i den veckoarbetstid som redan fanns. Man gjorde ingenting åt den. Samtidigt som man visste att folk inte orkade jobba natt heltid, för det enda man erbjöd var 64% tjänster. Så det ska man ju vara medveten om. Jag tycker att vi ser konsekvenserna av det nu. Att vi jobbar i en rotation dygnet runt med natt, dag, kväll, helg, alla dagar om året. Det är att vi ser höga sjuktal och att folk inte orkar och inte får ihop sitt livspussel. Så det hänger lite ihop det där, tänker jag. Och då är det ju så att när vi tittar på det så är det så här att deltidsarbete verkar också bita sig kvar i våra grupper. 60% säger att de arbetar deltid minst hälften av sitt yrkesliv. Jag brukar säga att de där damerna, säger röda damerna med röda hattar utanför regeringen, 3 av dem är mina medlemmar. Det är distriktssköterskor som idag inte kan leva på sin pension för att de har jobbat så mycket deltid. Det är ganska viktigt att förstå att det hänger ihop. Var fjärde av våra kollegor, mina kollegor, har jobbat deltid hela sitt yrkesverksamma liv.
Så att för att orka så gör man det, man väljer det. Och jag tänker att någonstans så handlar det om att det är inte rimligt, som våra medlemmar beskriver det, att för att jag inte ska bli sjuk själv så väljer jag att gå ner i deltid. Eller för att jag själv ska kunna få min återhämtning och vila så går jag ner i deltid. Vi har chefer idag när nya kollegor söker jobb som säger att på min arbetsplats, vet du, i min verksamhet så jobbar man inte heltid. Så du ska nog inte ha en heltidstjänst. Det här är inget ovanligt i svensk hälso- och sjukvård. Då är det chefer som uttrycker det. Och någonstans så handlar det om att man betalar för sin återhämtning idag på grund av den ohållbara arbetstiden och situationen på jobbet. Det blir också en jämställdhetsfråga. Jag tänker att det här är kontaktintensiva yrken där det är svårt att få till återhämtningen på arbetsplatsen. Det är inte så att jag kan säga på fredag eftermiddag så behöver jag vara ledig för jag har jobbat väldigt mycket denna veckan. Det funkar inte så, utan patienterna finns ju faktiskt kvar och behöver få sin vård. Det sliter och gör att den etiska stressen liksom byggs upp. Och jag brukar säga att det ibland kommer argument att det är väl skönt att kunna vara ledig en förmiddag mitt i veckan och kunna göra alla de där sakerna. Ja, men om jag måste jobba varje jul och i 3 år i rad och jobbat julaftonskväll eller natt så kanske det inte kompenserar för den där halva dagen på veckodagen. Men någonstans hänger det ihop med den etiska stressen som byggs upp. Och vi jobbar i hälso- och sjukvården. Vi borde veta vad som är friskt och vad som är, gör att hur kroppen agerar i situationer där man jobbar oregelbundet. Så jag tänker att vi jobbar i verksamheter där man borde veta hur man ska ta hand om den personal man har. Jag tycker inte man gör det idag. Ibland får jag frågan, är det sämre nu? Ja, det är det. Jag har jobbat 34 år. Det vi utsätter mina kollegor för idag, de unga nya yrket, de kommer ju att se konsekvenserna om 10, 15, 20 år. Det är mycket stressigare idag i hälso- och sjukvården. Du får inte en vårdplats om du inte är väldigt sjuk. Och det tror jag man behöver komma ihåg. Den vården vi bedriver idag, det är inte den vården vi bedrev när jag började. Då kunde en höft ligga faktiskt i en månad i sträck på enheten. Idag ska en höft hem inom 2-3 dagar. Så vi vårdar ju på ett helt annat sätt idag. Det tror jag är viktigt att komma ihåg. Jag tänker också att det har också blivit en mer aktuell fråga hos mina kollegor och i svensk hälso- och sjukvård. Också utifrån vad som hände under pandemin, tror jag. Den frihetsgraden som det har blivit väldigt mycket i andra yrken. Där man inte behöver vara på jobbet. Där man faktiskt kan säga att i arbetsmarknaden, den där kontorsnormen på något sätt, där medlemmar idag kan i andra delar av arbetsmarknaden säga att jag jobbar hemifrån 2 dagar i veckan eller jag tar ledigt den där fredag eftermiddag. Det funkar ju inte för oss. Så för mig blir det också en jämställdhetsfråga. För det är i de här verksamheterna kvinnorna jobbar. Även högutbildade kvinnor. Och det där blir en fråga som jag tror man måste fundera på. Ska man få ihop sitt liv och känna att det finns en balans med livspusslet, så tror inte jag att man kan jämföra en 40 timmars vecka på ett kontor med en 40 timmars vecka på ett sjukhus med sjuka patienter dygnet runt, året runt. Och vi har till och med 40 timmars vecka måndag till fredag natt idag, oreglerat. Man jobbar natt 5 dagar varje vecka. Och jag brukar också få den här frågan, men är det inte andra verksamheter där man jobbar skift? Jo, jag har en make hemma, han jobbat på Volvo i många år. Hemma i Göteborg och visst jobbar han skift. Men han går hem varje fredag klockan 3:30 och är ledig i 2 dagar. Det ska man ju komma ihåg. Så funkar det ju inte för våra yrken. Jag tänker någonstans att det handlar om de medlemmar för mig som faktiskt sliter varje dag i hälso- och sjukvården och som har behov av konkreta förbättringar för att inte bli sjuka själva. För att orka jobba kvar i verksamheten hela yrkeslivet. Men också det som Roger tog upp. Vi ska jobba längre. Helst till vi är 70, är det sista jag hört. Det finns ingen, och det visar ju TCOs senaste undersökning. Sjuksköterskor hävdar i den att det kommer man inte orka. Men man orkar inte det. Så någonstans där så finns det, det finns en behov och resurser hänger liksom inte riktigt ihop. Jag tänker någonstans att det vi också titta på när vi tittar på det nu, och vi har ju den här är den viktigaste frågan i våran avtalsrörelse just nu med SKR,
Och jag vill ändå säga det att vi har tidigare betalat. Vi har en sänkning för nattarbete i vårt kollektivavtal. Det har vi redan idag. Och det handlar om att vi har fått betala med lönepengar för att få det. Och det handlar om att folk, även arbetsgivarna kunde inte erbjuda något annat än en sänkt arbetstid. Så att det handlar också om för mycket av arbetsgivaren eller i verksamheten handlar det om att få ihop ett schema. Och det är klart att om jag lägger ett schema på en vecka med två nätter, men när jag har gått det där schemat så kan man se att jag har fått 30% mer obekväm tid. För att det saknas kollegor så lägger man på mer tid på de som redan finns där. Så på något sätt så ökar vi dessutom det. Bara en sak till. Sjukskrivningstalen. Vi ligger idag bland de högsta sjukskrivningstalen när det gäller våra grupper. Och det är liksom inte rimligt när vi jobbar med hälsa varje dag. Utan då är det ju något som inte är rätt. Och mycket bygger på den etiska stressen. Det är så. Men det bygger också på att det är mycket tyngre i hälso- och sjukvården idag än vad den var tidigare. Jag stannade så länge. Jättebra. Häng kvar lite, Sina. Jag har någon följdfråga till dig också. Mm. För något år sedan så hjälpte jag till att göra en undersökning för er som tittade på just stresssituationen. Och den var ju alarmerande, måste man säga. Alltså, runt hälften av era medlemmar säger att de funderade på att lämna yrket på grund av arbetssituationen. Och nästan lika många säger jag skulle inte rekommendera mitt yrke till en nytillträdande på arbetsmarknaden. Alltså, om jag var arbetsgivare så skulle jag känna som en chockvåg gå igenom och säga oj, vad är det som har gjort det här? Och då tänker jag så här, det här beror ju på flera saker. Och du har varit inne på dem. Det är lönen, arbetstiderna, arbetsmiljön. Men av de här sakerna, ni måste ju som faktiskt ni förhandlar, ni måste ju få det här att hänga ihop. Så här. Bara, och nu säger du att arbetstidsfrågan är det prio ett? Det är prio ett bland medlemskåren. Absolut är det. Och det handlar om att få ihop sitt liv och vilja vara kvar i ett yrke man älskar. För det säger alla som slutar. Att jag älskar mitt yrke med att jag kan inte jobba i de förutsättningarna jag får. Så att vi stänger ihop. Vi har ju fler än det kravet med i avtalsrörelsen såklart. Vi har jämställda löner och att vi får en arbetsmiljö som funkar. Men jag kan säga vi har ett trepartsavtal som jag var med och skrev med regeringen och SKR för en bättre arbetsmiljö för ungefär, jag tror det var en del av det, för ungefär 10 år sedan, kanske lite mer. Och har det blivit bättre? Nej, det har ju inte det. Och jag kan säga situationen i vården idag är sämre än den var innan pandemin. Och det borde vara signalklockor för befolkningen. Och vi gjorde ju en undersökning nu där befolkningen, de skattar sjukvården högst. Men jag tycker att det sker för lite. Ja, en fråga till, och du kommer ju komma tillbaka sen i panelen. Flera andra fackförbund är också på offentlig sidan, gick ut i en artikel nyligen och sa att nu kräver vi att politiken, lagstiftaren, ska minska heltidsmåttet via lag och inte via kollektivavtal. Ni driver det som en avtalsfråga, men om ni inte kommer fram, är det så att ni då säger att frågan är så viktig så då kommer vi också börja driva det här som en politisk reformfråga? Jag tycker att det finns två olika sätt att titta på den frågan. Jag tror att man behöver fundera på arbetstiden i stort i arbetsmarknaden. Men sen har du de här grupperna som jobbar dygnet runt, året runt, dygnets alla timmar. Där jag tror att förutsättningarna måste se annorlunda ut än oavsett vilken arbetstidsveckotid man sätter på en arbetsvecka i Sverige. Så att jag tror att oavsett det så tänker jag att vi måste ändå jobba med frågan i förbundet, även om det blir en lagsänkning. Och sen så måste vi jobba med villkoren för den lagsänkningen. För det du kräver av regeringen är ju, eller av riksdagen, är att vi vill ha en lägre sänkning. Men vi vill ju ha en lägre sänkning med bibehållen lön och andra villkor. Så att vi kommer ändå behöva jobba med det i en kollektivavtalsfråga. Så att så ser jag det. Det är klart att vi kommer att heja på om regeringen bestämmer sig för det eller riksdagen bestämmer sig för det. Men det handlar om att de här grupperna, det finns ingen som jobbar så i Sverige idag. Även om man säger att några jobbar skift, men inte så som vi gör. Och då måste man titta på det specifikt, tror jag. Jättebra. Stort tack, Sinova. Superspännande. Tack. Du kommer ju tillbaka sen, du har ju chans att lyssna på de andra och fylla på när du känner att här missade jag en superviktig medskick till alla här. Vi ska gå vidare. Birgitta Olsson, du har ju
både forskat kring det här och skrivit om det och dessutom följt flera projekt med kortare arbetstider. Förra varvet när arbetstidsfrågan var så himla aktuell. Och då är det superspännande att höra dina reflektioner av vad du ser för vinster och risker och hur man ska gå tillväga för att möjliggöra en kortare arbetstid och vad du har sett i din forskning och hur det kan appliceras i dagens situation. Varsågod, ordet är ditt. Ja, tack. Ja, lite känner jag mig som en fossil eftersom det här har legat i träda för min del då, under ganska lång tid. Under hela 90-talet höll jag på med arbetstider och kortare arbetstid och följde två stora försök. Men sen så dog frågan helt på det politiska planet. Och, så att det är väldigt glädjande tycker jag att den börjar växa igen. Att det sker en förändring. En aspekt som man kanske inte som man skulle kunna sammanfatta det som händer nu och som ordförande för Vårdförbundet talade om, det är ju att vi behöver ett fungerande kretslopp i arbetslivet mellan produktion och reproduktion. Man kan inte bara slita på arbetsplatsen, man måste också ha ett liv utanför arbetet. Och det är ganska viktigt för många. Och det gjorde att jag då kallade min avhandling då för en väg till ett mer ekologiskt arbetsliv. Det finns en ekologi i människors liv också, inte bara i naturen. Sen kan man utvidga och säga ja, men arbetstidsförkortning skulle också kunna bidra till en bättre hushållning med våra gemensamma naturresurser. Och det kan man ju fundera över och dra ut på olika sätt. Jag ska inte gå in närmare på det nu, men det finns ju några som funderar på den saken också. På 70-talet var jag utredare på Metall- och Industriarbetarförbundet. Jag jobbade inte med arbetstidsfrågor då, men jag var väldigt intresserad och förde också diskussioner med ombudsmännen där. Sen på 80-talet så blev jag engagerad som sakkunnig hos miljöministern, Birgitta Dahl. Men 1990 gick jag tillbaka till universitetet. Och det var då jag tog tag i arbetstidsfrågan och 1994 då så disputerade jag på den här avhandlingen. Därefter jobbade jag på universitetet både i Stockholm, Örebro och Lund. Ja, det var lite av min bakgrund då. Och jag var alltså forskningsledare för den som forskade och dokumenterade då förändringen på Södertälje sjukhus. Där tre vårdavdelningar fick kortare arbetstid utan att förlora något i lön. Och senare blev jag forskningsledare för ett tvåårigt försök i Stockholms stad. Och det var väldigt stort och med 6 timmars arbetsdag med full betalning. Och jag ska försöka säga någonting om hur jag vill se på frågan rent hur man skulle kunna se på den i ett lite vidare perspektiv. Och inte bara kanske företagsekonomiskt, men lite vidare. Man säger så, har vi råd att förkorta arbetstiden? Man kan ju vända på det och säga, har vi råd att inte göra det? Jag tror inte att företagens konkurrenskraft, att den försämras om man förkortar arbetstiden, tvärtom. Och det visar också en del, om man tittar på produktivitetsutvecklingen som har varit då under tider efter tidigare arbetstidsförkortningar på 70-talet till exempel, så kunde man se att BNP, man sa så här att BNP kommer troligen att försämras, förminska. Men de utvärderingar som gjordes sen visade att BNP ökade efter den förra arbetstidsförkortningen 1970. Så att det finns inte något belägg för. Och i våra grannländer så är det på samma sätt. Produktivitetsförändringarna i ekonomin går inte på negativ sätt, utan det är också oförändrat eller positivt. Och vad jag vill göra när jag tittar på en sån här stor förändring, det är att jag vill se på olika aspekter på arbetstidsförkortningen. Dels handlar det om vad människor får när det gäller materiell välfärd. Hur går det med jobben, med pengar till mat, med utbildningsmöjligheter, med vad kostar våra bostäder. Det andra är, förutom det materiella, så måste vi titta också på den sociala välfärden. Hur går det med umgänget med våra familjer,
barnen? Hinner vi träffa vänner? Hinner vi träffa våra gamla? Och det tredje aspekten är den existentiella välfärden. Vi har också ett behov av att utvecklas som tänkande och reflekterande individer. Och vi behöver ha tid för politiska engagemang, hobbies och så vidare. Och det kan man ju säga att den delen har ju blivit väldigt lidande av att nu många familjer då jobbar 80 timmar i veckan. Att man har inte mycket tid över för den existentiella delen. Man hinner kanske ta reda på barnens blöjor och man hinner diska. Men det är svårt att få den här att räcka och att tiden att räcka till att man kan gå på ett möte i någon förening eller i politiska sammanhang. Och vi tittade på när vi utvärderade arbetstidsfrågan i Stockholm, så tittar vi också på de här tre aspekterna. Och i Stockholmsförsöket så var det då på inom den sociala sektorn. Det var 6 timmars arbetsdag på 5 avdelningar inom kommunen. 2 förskolor, 1 hemtjänstenhet, 1 vårdavdelning och 1 enhet för funktionshindrade. Och den visade, den utvärdering vi gjorde, att välfärden i bemärkelsen då i ett vidare sammanhang ökade bland de som deltog i försöket. Man fick både materiell, social välfärd och en slags existentiell välfärd. Och i försöket deltog 74 personer under 2 år. 12 personer med tidigare deltid fick heltid. 8 nyrekryterades. Så det blev en viss sysselsättningsökning också. Och det betalades då via kommunens budget. Och det var inte stora kostnader man drog på sig, utan det var ganska marginellt. I det 2-åriga försöket på Södertälje sjukhus så deltog 3 vårdavdelningar. Inga nyrekryteringar gjordes, men några deltider blev heltid eller fick heltidslön. Och båda försöken var upplagda då som experiment med kontrollavdelningar. Även om det var små försöksenheter så kunde vi ändå jämföra med enheter som inte fick en arbetstidsförkortning. Så att det var inte bara att vi följde upp några avdelningar och sen hoppades att hitta något där, utan vi såg då också att det fanns förändringar. Och vi såg att det fanns mycket bättre förhållanden när det gäller det sociala livet. Balansen mellan arbete och fritid blev jämnare. Och det blev mer tid för barnen, mer tid för läxläsningen, för familjen, barnen. Blev också intervjuade i Stockholmsförsöket och de berättade att mamma och pappa kommer hem tidigare och då har vi tid att göra saker. Och till exempel då läsa eller rita, att hinna gå ut på saker tillsammans. Och framförallt så sa man att man ägnade mer tid åt läxläsningen och det är ju inte oväsentligt. Och vidare så fick man tid att besöka sina gamla släktingar, mormor och morfar. Och om man då sen ser på det här andra, om man nu skulle också kunna se på den existentiella välfärden, så kan man säga att genom att få en ökad fritid så får man också en bättre sätt att stärka och bevara demokratin. Det som vi upplever nu väldigt mycket i diskussionen i det globala sammanhanget. Ja, de som upplever den största tillfredsställelsen med kortare arbetstid är inte oanat småbarnsföräldrarna då. I Stockholmsförsöket kunde vi uppmäta förbättrad kondition i försöksgruppen jämfört med kontrollgruppen. Och den upplevda sömnkvaliteten förbättrades i försöksgruppen. Och arbetet blev mindre stressande. Och vad man kan säga också att forskningen tyder på att vi behöver se över rutiner och sätt att arbeta. För det är ett sätt också att då finansiera en arbetstidsförkortning. Man springer kanske inte fortare och man jobbar inte snabbare utan man jobbar smartare helt enkelt. Man lägger om rutiner. På en vårdavdelning kan det betyda, som jag lärde mig i Södertälje då, att man kanske inte ger lavemang till alla klienterna eller vad heter det, patienterna, utan man gör det bara till de som verkligen behöver det, och det gör ju att det blir mer arbetsbesvarande. Eller man anpassar, läkarna framhöll i Södertälje särskilt att man anpassar vården
till patienterna. Man gör inte allt till alla, utan man ser vad behöver den och vad behöver den. Jag tror att vi börjar runda av, Birgitta. Ja, det ska jag göra. Men vi behöver ett samhälle som ger större utrymme för barnen och för vår sociala gemenskap. Det behövs mer tid för reflektion och utveckling av våra andliga sidor. Politiken och föreningslivet måste kunna förena och fånga människors intresse igen. Men för det så krävs det tid. Kortare arbetstid är ett laddat ämne, därför att det handlar om vem som ska bestämma över vår tid. Det är en maktfråga. Och det behövs visioner som innefattar jobb åt alla. Att ha arbete är frihet. Att vara ledig ibland är också frihet. Ja, det var jag kan stanna där så länge. Jag kan återkomma till andra. Tack. Jag har en fråga. Jag har läst det du skrev om de här försöken och de positiva effekterna. Så då sa du ganska många gånger att en förutsättning för att de här effekterna skulle komma till stånd var att det var en daglig arbetstidsförkortning. Inte att man spred ut den i lediga veckor eller så. Ja, nu kommer jag inte in på det, men jag kan svara då och säga att jag tror att i det tudelade samhälle vi har idag, där några har möjlighet att reglera arbetstiden själva och förkorta den och arbeta hemifrån och så vidare, så finns det en stor del av arbetsmarknaden som inte har minsta möjlighet att påverka, utan det är en stämpelklocka eller en stämpelrutin som väntar. Man måste finnas på arbetsplatsen en viss tid. Och det gör ju då att om man ska få med alla de som jobbar i, ja, som är bussförare, som jobbar inom vården, som jobbar i mera industriell verksamhet, så måste man hitta en väg där alla kan vara med. Och då krävs det lagstiftning om kortare arbetstid. Men man kan ju tänka sig att de som verkligen behöver, sen kan man ju ha kollektivavtal på olika områden, och då kan man ju tänka sig att de som verkligen behöver ha kortare arbetsdagar, de kommer att signalera om det. Och det kan jag tänka mig att många kvinnor och yrken som är dominerade av kvinnor, de kommer att kräva kortare arbetsdagar. För att det ger ett bättre familjeliv, bättre, ja, man får pusslet att stämma mellan arbete och fritid. Jätteviktig fråga. Tack, Birgitta. Och vi ska gå vidare, Laura Hartman, du får ju representera här, du har ju varit fackpamp ska man inte säga som äldreekonom, men varit in i fackliga världen och forskarvärlden och i så myndigheter och tillit och ledarskap och så vidare. Men det som är vanligt bara som när nationalekonomer tittar på det här, det är ju att säga att kortare arbetstid har inga positiva effekter. Varje förkortad arbetstimme leder till en förlorad arbetstimme. Det ger inga effekter. Det var ungefär när Konjunkturinstitutet förra gången gjorde prognoser för 22 år sedan. Det var senaste gången, tror jag. Då sa man att det finns nästan inga positiva effekter, utan det finns bara kostnader. Är det verkligen så enkelt? Varsågod. Vilken härlig inledande fråga. Stort tack för inbjudan. Jättekul att vara här. Jag tänkte börja med att säga att jag är sannoliken en visionär. Jag älskar att tänka utanför boxen, och jag tror att det här är ett område där vi definitivt kan göra det. Jag tycker det är toppen att frågan efter 20 års vinterdvala är liksom uppe igen. För jag tror att även om det inte kommer ut en kortare arbetstid för alla ur den här diskussionen och den här rörelsen, så kan det komma ut väldigt många andra bra saker. Och jag kanske återkommer till det på slutet. Mitt visionära sinne sträcker sig dock inte så långt att jag basunerar för mer lagstiftning på området. Den sträcker sig på andra områden. Det vill säga, jag menar att den här frågan behöver ses inom kontext. Och den svenska kontexten är den svenska modellen där vi har avtalsparter. Och jag tror att det vore dum väg att gå att börja ropa efter mer lagstiftning. Generell lagstiftning eller någon slags partiell lagstiftning. Men lagstiftning per se kombinerat med den svenska modellen, jag tror att den riskerar att urholka modellen och ta makt från parterna. Och även om det kan liksom kännas lockande så här för vissa grupper i alla fall i första vändan, så förlorar man det i längden genom mindre makt.
Sen så är frågan, liksom, skulle man, kan man, är någon liksom, ett annat argument mot lagstiftning är ju att en generell lagstiftning på området tror jag berör alldeles onödigt stora grupper. Jag tror att behovet av kortare arbetstid ser väldigt olika ut. Så att det inte är liksom relevant att tänka att alla ska ha det. Helt enkelt finns möjligheter att skapa flexibilitet och makten över ens egen arbetstid, makten över att organisera ditt arbete. Ser ju helt olika ut om vi tittar på LO-grupper eller tjänstemän. Många tjänstemän, inte minst efter pandemin nu också, har ju mycket större möjligheter att åstadkomma den här flexibiliteten genom att arbeta på distans och annat. Och så har vi yrkesgrupper som inte har den flexibiliteten. Och sen så överhuvudtaget liksom yrkenas och sektorernas förutsättningar ser så olika ut. Jobbets karaktär är olika. Det är en helt annan sak att vara bunden till att ta hand om människor, omsorg över människor som behöver omsorg dygnet runt, än att jobba i industrin där också maskinerna kan tas in på ett helt annat sätt och så vidare. Så att förutsättningarna är olika. Och om man då skulle säga att ja, men då ska vi ha lagstiftning som ser olika ut för olika grupper, ja. Det säger sig självt när man tänker igenom. Det kommer inte att funka. Vi vill inte ha en lagstiftare som säger att i de här yrkena och så där, för det blir miljoner gränsdragningsproblem. Okej, okay, så nu har jag sagt att jag är en vän av den svenska modellen. Chockerad? Nej, det är väl ingen av det. Men då tänker man så här, okej, okay, om vi nu har en modell där vi förhandlar och vi har liksom arbetstider och vi har andra arbetsvillkor och så har vi löner, varför har vi liksom inte redan åstadkommit, om vi nu vill ha kortare arbetstid, varför har vi inte åstadkommit det? Var är liksom marknadsmisslyckandet som en ekonom tänker? Handlar det om normer och oförmåga att tänka utanför boxen och organisera arbetet på det liksom vanliga sättet där man inte ser på något sätt eventuella vinster av det här att organisera arbetet på ett annat sätt och kanske till och med korta arbetstiden? För jag tror att även om, eller jag vet också att forskning finns på det här området, men det finns ju jättestora luckor fortfarande också. Man har liksom inte riktigt provat det här i tillräckligt stor utsträckning. Små piloter i all ära, men det är liksom en sak att göra det här i en liten grupp och sen en annan sak att göra det verkligen på hela sektorn och sådär. Så att jag tror helt enkelt att en del liksom normer och invandrarmönster kan ha hindrat oss att testa det här. Men naturligtvis handlar det också om en liksom kunskapsbrister att räkna hem de här. Det är ju liksom ett löneutrymme vi förhandlar om. Och så har vi en så förväntar vi oss från företagets eller arbetsgivarens perspektiv att det här kommer att kosta och kommer vi att behöva anställa fler och så vidare. Men jag tror att vi har mer att hämta utifrån den här typen av produktivitetsvinster när vi har stora kostnader för stafettsköterskor. Framförallt inom de kvinnodominerade omsorgsyrkena så har vi ju hamnat i liksom jämvikter på arbetsmarknaden som innebär också massa kostnader som vi skulle kunna spara på om vi kunde minska på personalomsättningen, minska på sjukskrivningar och annat. Så att jag tror att det finns en hel del dolda vinster som vi inte riktigt har vågat prova på. Men slutligen så handlar det naturligtvis också om makt. Makt mellan förhandlande parter och makt som är inbyggt i den svenska modellen där vi har industrin som leder förhandlingarna. Och därför kan jag nog ändå frestas att tänka att jag tror ju att liksom omsorgsyrken, de mänskliga kontakterna, det är det shit framöver när maskinerna kan ta över en hel del. Men de tar inte över den varma handen över vår gamla axel eller vår sjuka tillvaro. Och det där kommer att öka ett tryck på kompetensförsörjning i de yrkena. Och vi har den lönemodell som vi har. Men det här liksom, lyckas man med kunskap övertyga och med mod i organisationer att våga testa annan typ av arbetsorganisering och kortare arbetstid också, så tror jag att vi skulle kunna bryta igenom. Jag tror att vi behöver vara öppna för en annan typ av relativ löner mellan olika sektorer, som det till syvende och sist kommer att handla om det är kortare arbetstid med bibehållen lön. Så att här kan finnas liksom den här vägen som jag tror att en hel del yrken, inte minst en kvinnodominerade, kan liksom se framför sig att med kloka argument kan åstadkomma. Det kan vara helt enkelt så att det behövs mer resurser in i vården och omsorgen och skolan. Det visar ju det här experimentet som Mats, du i din väldigt fina rapport som jag också har tagit del av, som du har skrivit, visar att det för Göteborgs stad upplevde att det här innebar en del extra kostnader. Men jag tror att
vi banne mig måste vara beredda som skattebetalarna att satsa på det. Om vi vill ha den varma handen och goda sjukvården och omsorgen framöver för oss. Så att vi ska inte vara rädda för att det kan kosta en slant också. Men jag tror att det kan ha mycket bra att föra med sig. Och avslutningsvis då. Jag inleder med att säga att det här kan leda till många andra goda saker också en kortare arbetstid. Jag tror att det finns mycket kvar att hämta ut i termer av både bättre livskvalitet men också klokare organisering i organisationerna. Och återigen, inte minst inom välfärden men även i arbetslivet i stort. Det vill säga vi behöver styra, leda och organisera arbetet på ett klokare sätt där vi tar vara på den kompetensen och erfarenheten som finns hos de som jobbar där. Och i tjänstemannayrken så finns mycket av den här autonomin hos oss själva. Vi organiserar vårt eget arbete. I omsorgsyrken så säger det sig självt att jag kan inte bara bestämma mig att nu känner jag för att kompa ut den här timmen, för jag behövs där. Men det finns ju fina exempel på där man har kollegialt gett mer makt till arbetsgruppen att lägga sina egna scheman. Bort från minutstyrningen, bort från command and control, mycket administrativa bördor, uppföljning till mer tillitsbaserad styrning och ledning. Och jag tror att där behöver vi också våga tänka, inte bara fastna i arbetstidsfrågan, utan det är liksom båda delarna som behövs. Tack för mig. Tack, Laura. Det är ju superspännande. Alltså det finns möjliga vinster, det finns kostnader, men de kostnaderna kanske är värda att ta, tolka som att du säger. Men bara en fråga innan vi slänger upp allihopa på scenen. Sverige har ju kortare årsarbetstid än många jämförbara länder, men vi har högre arbetsproduktivitet. Tror du att det kan finnas ett hönan och ägget är svårt att veta, men det är uppenbart att inte de korta arbetstiderna har lett till lägre arbetsproduktivitet utan kanske till högre. Finns det något stöd för att hävda det? Ja, det där är en jättebra fråga. Jag försökte lite snabbt googla det där, och jag tror att det finns inte så jättemycket evidens på det, men jag tror att man ska inte... Jag tror att den här liksom hypotesen om att bara vi att genom att vi tvingar eller kortar ner arbetstiden så kommer det i sin tur leda arbetsgivarna att tänka eller öka produktiviteten, tänka nya sätt att... Ja. Nej, jag tror inte att man ska tro att det sker av sig själv. Däremot tror jag att det finns såna... Återigen i Mats rapport som jag vet inte hur många av er har läst, men tas upp de här exemplen i fabrikerna där man har liksom genom att utnyttja lokalerna under en längre tid skapat två skift, kunnat hämta hem verkligen stora produktivitetsvinster, och se att det där kanske är svårare i omsorgen och annat. Nej, jag tror inte att det behöver vara det nödvändigtvis. Men det är liksom inte genom tvång som de här produktivitetsvinsterna hämtas ut, utan det är genom att leda och styra kunskapsdela på ett klokt sätt som man involverar de som jobbar och berör sig av arbetet in i att ta fram de innovationerna. Jättebra. Vi gör så att vi tar upp Ann-Therese, Sinema och Birgitta allihopa här, så ska vi försöka se ihop det. Det är uppenbart att när jag summerar vad ni säger så kan det vara så att arbetstidsförkortning kan vara en triggande faktor som faktiskt tvingar fram effektivare och mer produktiva sätt att organisera arbetet på. Men så här, jag tänkte börja med bara så här, Sinema, när du har lyssnat på Birgitta och Laura, vad tar du med dig av det du har sagt? Nej, men alltså, det jag tar med mig är att vi tänker rätt. Alltså, medlemmarna lyfter nu är rätt. Mm. Det kollegorna säger stämmer överens. Alltså, vi fick, vilket jag tycker är jättekonstigt, vi fick stämpelklockor i slutet på 90-talet i hälso- och sjukvården. Och då vet jag att jag kom ihåg att jag frågade min chef, varför ska vi ha det? Vi måste vara här 6:45, för då måste nattpersonalen hem. Vi kommer till jobbet, även om jag inte jobbar när det är en kris. Och det är där liksom, vi har en samhällsbärande tjänst som vi tar på största allvar. Och då visar man minst tillit till de grupperna. För mig blir det jättekonstigt. Det är New Public Management som gjorde det, tror jag. Det kom in där och sen har det legat kvar utan att egentligen fundera på, men hur skapar vi en tillit här? Alltså, allt det de lyfter håller jag ju med om. Och jag tror dessutom att det finns någonting i rekryteringen och kompetensförsörjningen som jag tror den här frågan blir väldigt viktig. För att mina kollegor som har jobbat 2 år i yrket säger att jag kommer inte orka jobba med detta hela livet.
Jag kommer inte orka jobba så här hela livet. Redan efter 2 år i yrket. Och då är det ju något som är fel i systemet. Så att vi kör kollektivavtalsvägen, har vi gjort. Vi har dessutom betalat med lön för att sänka för nattarbete. Och jag tänker att vi kommer att fortsätta köra det, för att det är ett måste. Mm. Det ska bli spännande att följa. Birgitta, vad är dina reflektioner? Ja, jag känner att det behövs en ram i form av en ny arbetstidslag som fastställer liksom möjligheten då att förkorta arbetstiderna. Och sen kan man lämna öppet till kollektivavtalen att avgöra hur det här ska se ut på de olika förbundsområdena. Det var en reflektion som jag kände, den vill jag starkt understryka. Det andra är att det finns studier som visar att man hämtar hem produktivitetsförbättringar när man förkortar arbetstiden. Bland annat en studie från 1985 av Åberg. Och han var ju nationalekonom då. Och han visade att det gick jämnt ut alltså. Och han hade ett uppdrag från arbetstidskommittén på den tiden att titta på det här. Och det finns andra studier också. Och mina studier visar ju då att i Södertäljefallet så betalades hela arbetstidsförkortningen med produktivitetsförbättring. Det kanske man inte kan göra. Då fanns det en väldigt stor slack, som man säger då, i 2-3 timmars överlappning på eftermiddagen. Och den minskade man då. Och på det sättet så sparar man en massa timmar. När det gäller Stockholmsförsöket så sparades ungefär hälften. Och hälften av arbetstidsförkortningen och hälften fick man då skjuta till lite medel för. Men med tanke på så många deltider som man har nu i verksamheter, så skulle man alltså kunna få lägre kostnader. Det är en reflektion jag har, för att om man höjer upp dem så får man då får man med sig kompetensen, kunskaperna, och det kostar inte en massa upplärning av nya medarbetare. Och man kan förstärka organisationerna. Det är viktigt. Ja, det var på några reflektioner. Laura, när du har lyssnat på Birgitta och Sinema, vad tar du med dig utifrån det? Nej, men jag tänker, alltså, det finns ju olika studier. Jag påstår inte att jag har läst allihopa, men när det finns några internationella igen, när man har tittat på Frankrike och Portugal och de här liksom större experimenten som man verkligen har vetenskapligt kunnat då utvärdera, därför att det har införts lite olika tider för olika grupper och så här, så kan man konstatera att produktiviteten inte i de länderna har liksom riktigt påverkats. Tiderna har kortats ner, men och sysselsättningen har kanske marginellt då ökat, men produktiviteten har inte förändrats. Sysselsättningen har inte faktiskt ändrats så jättemycket heller. Men, så att det finns lite olika studier. Däremot är jag helt öppen för att man kan hämta hem åtminstone vissa av de här, just genom om man kan bespara i sina personalomsättningskostnader, stafettpersonal och annat, så kan man ta de kostnaderna och anställa några fler. För det är ju trots allt så i många yrken att du kan inte vara utan den där. En sköterska kan liksom inte göra en och en halv sköterskas jobb, utan att jobba den färre timmar så behövs det någon annan där. Men det är det som är min enkla poäng, att jag tror att det här kan vara en... Men jag tror att vi kommer att prata mer och mer om kompetensbristen eller personalbristen i de här yrkena. Och det här kan vara ett sätt att bryta igenom i liksom opinionen i allmänhet och vara beredda på. Sen behöver inte den kostnaden vara fullt ut, ett ut. Det tror jag verkligen inte att den behöver vara. Nej, jag håller verkligen med. Tittar man historiskt så har ungefär runda slänga 2/5 av produktivitetsutrymmet använts till olika typer av kortare arbetstid. Och det har ju inte skadat svensk ekonomi. Sen har det varit olika typer, föräldraledighet och semester och arbetstidsförkortningar. Ann-Therese, du har ju nu följt flera av våra seminarier. Vi har ju sett allt ifrån hur AI kan påverka till värderingar, jämställdhet och nu det här. Vad är din take? För det första är att det är ju en oerhört komplex fråga, och det jag tycker också att det var väldigt viktiga perspektiv som lyftes här idag. Och en sak som har slagit mig under tiden, det är väl att vi behöver mer forskning på området också. Men jag skulle vilja lyfta ett perspektiv som vi inte kanske har pratat så mycket om, men som Birgitta så förtjänstfullt också lyfte idag, som adderar ett ytterligare perspektiv i den här frågan. Och det är just den att vi frigör tid för att också värna vår demokrati. För vi såg tidigt, till exempel, vi gjorde undersökningar tidigt under pandemin, bara några månader in, när 40% av ungefär den globala arbetskraften tvingades sitta hemma. Vad gjorde man så då med sin tid? Jo, man stärkte civilsamhället. Man orkade organisera sig. Det var till och med så att Riksidrottsförbundet nästan sa, vi orkar inte mer. Vi kan inte
ta emot fler fotbollsmammor och pappor. Nej, men det var bara ett litet exempel. Men det handlade ju om att man orkade organisera sig och hämta kraft för en förändring och påverkan. Och det är ju inte minst någonting som vi måste räkna på och ta med framåt nu när demokratin är så ansatt som den är. Så att det finns värden som vi också måste lyfta fram i den debatten. Superviktigt. Jag tänker bara att övriga länder i Norden har lägre. Alltså Norge har 35 timmar, i vården ännu lägre. Alltså vi ska inte tro, och det har de haft länge. Så att det visar ju inte på att de blir sämre ekonomiskt eller får en sämre ekonomi som land för att de har en lägre arbetstidsvecka. Det tror jag inte på. Men jag tänker också att jag är ganska säker på det du säger, Laura, att ska vi få våra yngre att söka de här yrkena, orka vara kvar och utveckla vården, så är det här ett krav, tror jag, från dem. Du kan inte vara, alltså idag så vet du aldrig när du kommer hem, när du går till jobbet. Vilket innebär att du kan inte planera ditt liv överhuvudtaget, utan under arbetstiden så får du ringa någon som får hämta barnen. För när du är på väg till hissen så säger chefen, den där personen kom inte ikväll så du måste vara kvar. Alltså någonstans så finns det ett krav på att jag måste vara på jobbet. Och det där kravet kontra flexibiliteten som pandemin har skapat i andra yrken gör det ojämställt. Det blir en ojämställdhet i arbetslivet som kvinnorna betalar själva. Och det där kommer inte gå i den yngre generationen. Det går inte redan nu. Liksom. Vi bara får jättekort om tid, så nu får vi jätterakt på sak. Laura först. Ja, nej, men och det är där jag återigen normerna kommer in. Jag tror jag har sagt det till en annan panel där du och jag, Sinéva, stod. Att det är ju, man bara tänker tankeleken att på Volvo-fabriken på golvet någon skulle säga så här, vet du vad, vi orkar inte jobba heltid här. Vi måste gå ner i deltid. Det skulle ju inte hända. Då skulle ju man direkt ställa frågorna, är det någonting med schemanläggningen, är det någonting i arbetsutrustningen, är det någonting i våra maskiner, vad ska vi göra? Men vi har någonstans som samhälle accepterat att det här sker i många kvinnodominerade yrken. Och det måste vi liksom bryta oss ut på något sätt, och det är mycket möjligt att den hållbara arbetstiden för vård och omsorg och en del andra välfärdsyrken är kortare än det är i industrin. Men det är också så, men det finns ju någonting lite sorgligt nästan, ursäkta Sinéva, men i det du liksom säger också att ja, men det har inte hänt någonting med arbetsvillkoren de senaste 10 åren, därför behöver vi det här. Jag tänker att kampen om arbetsvillkoren måste ju också fortsätta, jag vet att du fast tycker det. Jag sa att jag betalat med lön för lägre arbetsvillkor. Jag vet, men sanningen kvarstår att det har inte hänt så himla mycket på 10 år, och det är fruktansvärt bara det, och arbetstidsförkortningen kommer inte att lösa det fullt ut ändå. Så att kampen måste fortgå på båda fronterna, absolut, tänker jag. Superkort. Två bitar som måste till, och det är vad gör vi av fritiden? Och det andra är, vi måste också titta på vad det här betyder för miljön. Och att man nu får mer tid och att man hinner laga maten från grunden och så vidare. Att man hinner delta i olika fritidsaktiviteter. Man kommer att bli friskare, vi kommer att få en friskare befolkning som är ett resultat av en arbetstidsförkortning. Sen industrin skulle jag också vilja säga, det finns jättestora vinster att göra det. Jag följde ett industriföretag då på 90-talet och de förbättrade sin vinst betydligt och man sparade jättemycket, 16% lägre kostnader för produktion. I och med att man ändrade skiftgången. Man förkortade 6 plus 6 timmar istället för 1 8-timmars grupp. Och det var väldigt bra. Förkortningen är hälsosamt, bara vi inte använder fritiden till att hänga på TikTok, kan vi säga. Ann-Therese, vi är slut på tid. Du får bara säga vart tar det här vägen? Har vi råd att fortsätta med 40 timmars veckan? Ja, det lämnar jag just nu över till de som driver frågan. Men det är så här att jag tänker att vi ska fortsätta utforska frågan. Så jag vill bara säga att här, jag vet att tiden är ute. Fortsätt häng med oss. Vi gör poddar, vi gör rapporter, vi skriver om det här. Vi bjuder in till samtal och fortsättning också i seminarieserien Tankar om tid.